Tjena YouTube, and what's poppin' bros and sisters? Nej, vad ska jag inte Brandon Murray här, men alltså jag fattar inte varför fucking luffartuben håller på att ge mig gula videos hela tiden, helt ärligt. YouTube kan suga min högra punkula och sen min vänstra och sen slicka rent mig där bak, alltså. Kom igen YouTube, vad händer med er? Din luffare. I alla fall, jag såg en video igår och vad kollar du på? YouTube! Lina! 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 YouTube! Kolla! YouTube! Ah! Åh, YouTube! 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 Kolla, nu kommer den här lilla grisen, bara för att jag hoppar. Hon är avsjuk. YouTube was poppin' brothers and sisters. Ja. I alla fall, jag såg Raskla ut en video om en idiot som heter Marcus Engdahl, som går till en i Åva gymnasium, som hoppade i som ett jävla ollonhuvud i vattnet och bara wow, svandyket liksom. Och han fångar en anka och bestämmer sig för att misshandla den till döds och tortera den. Det där är djurplågeri fångat på film. Däremot vet jag inte vad är det för idiotkompisar han har som inte hoppar in och liksom avbryter den där grejen, alltså. De bara står och filmar fortfarande, alltså vad är det för polare eller, ja, jag vet inte fan. Det där var det värsta jag sett någonsin. Hade jag varit på plats hade jag fan drängt fanskapet. Den där Marcus hade inte levt idag om jag hade varit på plats. Det ska jag säga till er direkt. Jag hade drängt hela gänget, för de är likgiltiga. Alltså, filmar man någonting sånt och inte säger emot. Okej, de sa emot, men action, action, man ska ingripa. Jag hade ingripit direkt och kastat min polare, jag skiter i. Så att den här Marcus Engdahl har tydligen blivit misshandlad och sånt. Det är jävligt bra nyheter, för måste se om det är sant faktiskt. Han förtjänar all skit han kan få. Och jag hoppas att det är fler som misshandlar honom. Jag skiter fullständigt i om han dör. Jag tycker att Ankans liv är mer värt än hans liv, om jag ska vara ärlig. Jag är djurvän och ja, jag blev väldigt illamående när jag såg den där skiten. Och irriterad och arg. Det där är det värsta sätt på länge. I Sverige. Jag har sett utländska grejer också, men i Sverige. Så Marcus Engdahl, hur ska jag tro att du lever idag? Puss, puss.